Jag heter Maria Lehmann. Jag är diakon i Lunds domkyrkoförsamling. På söndag är det diakonins dag. Diakoni, det är uppdraget för alla kristna. Diakonis förhållningssätt är respekt, delaktighet och ömsesidighet. Diakonins uppdrag är att ta ställning för de svagaste i samhället. Vi ser att många riskerar att drabbas av utanförskap. Diakoni är ett socialt arbete, en livshållning på evangeliets grund. Välkommen på söndag till söndagens högmässa i domkyrkan klockan 11. Efter kyrkaffet i domkyrkoforum så berättar diakonen Cheryl French och hennes volontär Blanka om sitt arbete hela livet, en arbetsrehabilitering på Ugletorp.